tänkte att min bror skulle köra någon sorts introduktion till vad det är för missar. Kanske inte alla som var med. Men jag kanske ska hålla på med annat. Ha! Jag kan faktiskt göra flera saker samtidigt. Kurt Nikolas från Skänninge! Och var fan kommer ni ifrån då? Sorgö! Det är en cool plats. Ja, det är bra. Finspång! Raja! Tjenare, din gamla ur. Joss! Det är helt fantastiskt att det finns folk som känner till den låten. Det gör ju knappt vi, liksom. Wow! Nu, alldeles strax. Vi tar en låt som handlar om lite varmare TV-repris från 1981. Tack till Loffe för allt bra som du har gjort. Tack som fan, Loffe. We'll be right back.
Kan jag få upp gitarren lite i min monitor, tack. Vi kör lite samma skräck, vi fortsätter på temat kanske.
time.